Hej och välkommen till en ny vlogg. Vi har precis tagit oss ut för jag har två barn hemma. Nils är alltid hemma, men Märta är hemma från skolan idag för att hon hostade hela morgonen och så var det som en elva från näsan. Så det är bara Vera som är väg och det har vi nog aldrig varit med om, så att det känns lite märkligt att hon inte är hemma. Men vi har tagit oss ut för att det har varit en tuff morgon med barnen och nu är det bara skönt att komma ut och röra på sig. Vi tror det ska börja regna sen. Så känner jag vill vara ute och få lite gjort. Och det första jag vill göra är att hålla på och städa undan här på gårdsplan. För det är massa med pallkragar och lastpallar som vi har haft till veden som vi får undan. Och så står det massa med... vi har samlat på oss massa vatten, IBC-tankar för att samla vatten. För att de senaste åren har vi varit torka när vi har odlat och då... ska vi redan nu då börja samla vatten, för att som det visar prognosen nu så ska det bara regna framåt. Men det första jag ser mig på medan barnen leker är att börja stapla in det här på något vis innanför här så det får torka. Men jag kan inte bestämma, de här lastpallarna är skittunga. Men jag kan nog konka in dem här så att de får stå in emot all plåt vi har här. Så... jag tänker det får bli något här inåt. Så det är lika bra jag sätter igång. Vad härligt med lite sol. Det är ju gott för växthuset idag. De växer på där inne, så visar sådden sen. De är jättefina som kommer. Men vilken mjölksyra armar. Men nu tar jag tag i det sista här. Så ser om jag får in det. För det här gick ju fortare än vad jag trodde. Ren och fin jag blev. Men nu är det klart. Vilken mjölksyra jag fick i armarna. Nu är frågan om jag ska avvakta lite. Och ta... här blåser det. Åh, fint med svanar. Men... jag får gå bak här igen. Åh, det blåste så runt hörnet. Nu är frågan om jag ska ta tankarna. Eller jag ska vänta lite. Jag får känna på mjölksyran i armarna för att... jag vill inte tappa en tank när jag mättar Nils runt om. Alla skulle vara närheten. De här vattentankarna, Märta. Mamma tänkte flytta dem här och ställa dem på en rad här så det blir lite snyggt. Gud, det där gick ju mycket fortare än vad jag trodde. Men en sak jag kan sakna som vi var mjölkbönder och jag var det och jobbade inom det är hur stark man var då, kroppsligt. Alltså man var verkligen så här råstark. Det är helt borta.
kroppen är verkligen så sliten efter att jag har fått tre barn så tätt. Och jag, alltså jag försöker ju träna så mycket det går eftersom det gör så gott för mig. Och jag slutar, jag märker jättefort om jag slutar hålla på med kondition, styrketräning och sånt. För då får jag direkt ont i axlar, rygg, knän och sånt. Så. Men det känns att man inte har den kroppen jag hade förr och hur viktigt det är att underhålla den. Men det gick i alla fall mycket bättre än vad jag trodde. Så jag ska nog ta med mig några blåa backar som jag stående här. Och vi hänger väl i lite ute, men sen inne ska jag sätta igång färskpotatis. Som får förgro lite, för att om en vecka eller två veckor så planterar jag ut den i tunna växthuset. Så vi får jättetidig skörd av färskpotatis. Jag har ett område som jag har planerat där inne i som det ska bli färskpotatis på. Så ska vi gå in på trädgården nu då? Nu blev det ju färdigt här. Kom nu då Nils. Går vi in på trädgården? Ja, jag kan hämta den. Kom. Jag måste visa er, häromdagen så tog jag bort 13 tuppar och här då är barnens påskfjädrar från i år, så det ska vi pyssla med. Ska vi göra det idag, Marta, när Vera kommer hem? Sätt ihop påskfjädrarna. Får jag se? Vi kan ju börja lite. De är så himla fina, men när jag höll på med detta så var det en tupp som flög till skogen. För vi har Einsteiner kvar, det är ju våra gamla tuppar som vi tycker så fruktansvärt mycket om. Egentligen har de gått förbi åldern, vad som är där för befruktning och sånt att göra. Men de är så himla bra, vi tycker så mycket om dem, så de får väl stanna kvar. Vi kanske inte tar några kycklingar i år. Men i alla fall, då är det en tupp som flög till skogen och var där under natten. Så kom den tillbaka och känner att, så inte ser det som ett tecken med att den ska få vara kvar. Det är bara att jag hoppas att Ernst Einar är lite snällare mot den här tuppen, för att annars får han fly undan hela tiden. Jag tittade lite förut och det känns som att han blir rätt så jagad, stackaren. Men jag får väl avvakta och se hur det går, för Ernst Einar är ju mycket större än den här. Men jag får ha lite koll så att han inte blir allt för mobbad, den stackaren. Då är det ju synd om honom. Här bredvid fjädrarna är så himla roligt, för där står all kol som vi ska ha till köksträdgårdar och familjeodlingen. Och jag kan se så, det gror i varenda en. Det är jätteroligt. Den som är senast ut är vit blomkål. Annars ser det jättebra ut. Det kommer så himla fint här nere i de olika lådorna. Vi gick in för att äta lite lunch, för jag vet att tiden bara springer iväg, så behöver vi hämta Vera, och det är bra om vi har hunnit äta lite i lugn och ro. Och jag känner att jag behöver äta mig. Jag åt alldeles för dålig frukost. Jag har den sista tiden försökt att äta så mycket ägg som möjligt. Eftersom hönsen ger sån avkastning av ägg just nu. Men idag blev det bara en macka, så det känner med min kropp av att nu är jag skithungrig. Så vi ska ta lite hamburgare och ta det lite lugnt, och sen så tror jag ska ta med släpet och stå här ute till min kusin och ställa av det där, för att bli av med det här på gårdsplanen nu när det är en sån ävja. Så ser det ännu mer städat ut. Jag visste det från ingenstans, så blev klockan så mycket så att vi måste komma iväg, för vi ska koppla på släpet och lämna det. Och så måste jag ta in hönsen innan vi åker. Det blir så tråkigt, för att nu får de inte vara och riva köksträdgården, och de förstör till exempel sparrisen och sånt som kommer upp nu, och då vill inte jag ta mig här och springa. Men vi får se om vi får in dem. Kom! Jag har inget nytt för det. Det blir jätteblöta. Kom igen! Kom igen, sista!
Hallå! Kom med dig! Ja, vänta! För när vi hade hämtat Vera och ställt av släpet där, så stannade posten mig och berättade att de hade ställt av ett paket till mig här inne. Och det är ett paket med all sätt lök till familjeodlingen och alla köksträdgårdar vi har. För vi har beställt 14 kilo från Olssons frön. Vi brukar köpa de här småpåsarna för 250 gram som kostar mellan 45-60 kronor eller vad det är. Och nu kunde vi köpa 14 kilo för 650 spänn eller vad det var. Alltså visst. Att vi inte har gjort det innan, så nu ser vi jättespännande att ta med det här in och öppna upp det och titta på hur det ser ut. Så följ med nu! Det var så gud vad spännande! Det var så kul! Nämen! Åh! Tjena! Gud, wow! Ja, alltså jag tror ju. Jag är gulle, så det... Oj, det tillar ur några. Jag får försiktigt stoppa tillbaka den här. Så. Alltså kolla här, vilken fin sättlök. Det är så roligt. Gud, jag får sån odlarlust nu. Ser ni? Det är ju helt... De ser så fina ut med allihopa. Va? Stora röda lökar med. Vi har beställt, alltså, så ser jag, som ni kan se, eftersom jag är inte så duktig på att uttala. Det är 5 kilo Red Baron här då. Som vi har, och sen är det 2 kilo, nu ska vi se så jag får zoom på det här, sen är det 2 kilo Stuttgart, säger man så. Ja, mitt uttal är ju aldrig bra, men vi tar gå på nästa. Sen är det 2 kilo med Crusado, tänk den är fett. Ja, och sen den sista som är 5 kilo ska vi se här, säger man Duron. Ja, jag hoppas på det. Men ni ser ju på lappen, trots mitt dåliga uttal. Men, åh gud vad roligt. Nu ska vi verkligen försöka hålla isär det här med. Så vi vet vilket som... Det känns ju som när jag ska bli avlånga sorter och att det här är lite rundare, finare. Men gud, jätteroligt. Jag längtar. Åh, vad jag längtar nu. Va? Kolla. Nu ska jag bara stoppa ner dem i påsen och gå ner med dem. Och sen... Eftersom barnen har en lite skärmtid så tänker jag att jag kanske kan lägga potatisen i backarna i jord. Sättlöken står tillsammans med all potatis. Det är utsäde till familjeodlingen. Vi tar ju eget, men vi beställer också. Ja, varför gör vi det? Men det är väl för att vi vill ha säkert fint utsäde så länge det går. Men ju säkrare vi kommer att vara på att ta eget utsäde sen i framtiden, så kommer vi inte behöva beställa själva. Och så himla glada, för i år har vi fått tag i Connect, som vi vill börja med de här två. Som ska vara så himla bra emot sjukdomar. Så nu äntligen har vi egna. Så de här ska vi mest odla för eget utsäde faktiskt i år. Ska smaka dem och se om de är goda. Men annars ska alla de här knölarna bara ge eget utsäde.
Så du är nere i odlingsrummet. Jag har en hylla här som jag brukar ha min färskpotatis på som är föregrod. Jag har hällt ut en påse sedan tidigare med det som tidigare varit min favoritsort, Swift. Och där ligger den i en pappkartong. Bara så här har jag lagt ut den och de börjar liksom gro lite. Men det jag funderar på nu är om jag ska lägga dem i såna här blåa backar jag tog in och lägga i lite jord, om det ens är lönt och lägga dem på jord, för det är så himla nära. Blir vädret bra nu i det är knappt 2 veckor, så ska de ju in i och ut i tunnelväxthuset. Men jag har en sort, för jag köper ju min sån färskpotatis hos Simon på Spakarp, och han sa till mig att jag skulle testa Early Rose, och den är här i en påse. Så den ska jag lägga ut i en sån blå back. Men ska jag lägga dem i jord? Tjänar jag någonting på det? Det blir så himla varmt i tunnelväxthuset och de sätter av. Vi kommer ju liksom plantera, som jag ser nu, så här. Väderprognosen den senaste tiden lovar att vi ska få jättemycket snö, bara tacken. Men idag när jag uppdaterar nu så lovar de liksom världens bästa bästa väder framöver. Först ska det regna jättemycket så vi kan samla regnvatten, och sen ska det komma sol. Och sådana soldagar så blir det ju, vad heter det, alltså grymt bra odlingsväder i tunnelväxthuset, och att gå och jobba på friland och sånt, så är det guld. Hoppas det hela håller i sig. Så jag går och hämtar en blå back och lägger ut dem Early Rose i. Och så kan vi kika lite på hur det ser ut här i odlingsrummet. Ser ut i odlingsrummet just nu. Jag har gjort lite omplanteringar och sånt. Det här är fönstertomater som ska ge tidigt tomat nu fram i maj, och det hade man vetat om hur matpriserna var, så hade man ju sått typ i november egentligen. Men sen hade man ju kanske inte kunnat hålla dem så fina på grund av elpriserna, men ja, så ser det ut. Sen är det jättestarka chilisar som är här i Brätte. Här är den här kålen, ska flytta ut med tanke på det här vackra vädret som kommer. Och så har vi salladslök, 2 sorter. Alpurjolök till familjeodlingen här hemma. Fler tomatplanter, för jag tänker nära och kära vill ha. Paprikor som går skitdåligt med. Jag är verkligen ingen paprikaodlare. Lite mer purjolök på gång. Sen så är det stjälkselleri. Här är rotceller, den ser jag se om jag inte kan plantera om kanske ikväll eller imorgon. Jag har precis vattnat på den. Och så fick jag lite kål över av kinesisk salladskål som jag får se om jag får plats med den någonstans i mitt tunnelväxthus, eller om lillasyrran vill ha den. Men kul ändå att det växer på, och det ska bli så kul att få sätta ut alla de här kålsorterna sen i det här brättet. Så att vi får tidig skörd och kål. Det här var det ju med. Den här ska ut i tunnelväxthuset. Den här termometer kanske jag ska gå ut med på en gång. Så bara kika till hur barnen hör det. Jag hör dem precis ovanför. Men tänker att det är bäst man kollar. TV-rummet är precis uppe här. De håller på med någon lek, hör jag. Men det får bli ut med den till kola för att börja mäta av hur temperaturen är där. Jag stoppar ner den emellan här, och så lägger jag med hela sladden och det, för
Det är bara på den här som äter ute som jag kan få veta om det blir minus här under. För den andra innetemperaturen, den går aldrig under minus längre. Men gud, det växer på här som man ser det. Vad roligt. Men jag ska bädda om här nu. Så att jag inte bommar det här ikväll sen. Utan att det är färdigt med tanke på att det inte blir ljusare sen. Jag har precis varit ute och nattat hönsen. Och plockat med alla ägg in idag. Jag har hela jackan full så att nu gäller det att jag inte trillar här. Men det blir dags att gå och lägga sig så att godnatt på er så syns vi imorgon igen. Cirkusen färdig med lämning till skola och förskola och sånt. Pappa har på tröja. Pappa har tröja på dig idag. Så nu ska Nils och jag ut för att det ska lovas regn. Och då tänker vi att vi passar på ute. Ska du hjälpa mig att vattna i växthuset, Nils? Det är något man inte får glömma, fast att vi har regnigt väder nu och det känns så blött ute, så in i växthuset går det åt vatten. Så idag blir det lite vattningsdag. Kan du hjälpa mig då? Och vattna? Oj, var är mina stövlar? Mm. Ja, så jag tänker vi går ut och fixar. Får vi se hur länge vi kan vara ute. Och så hittar vi på saker inne. Egentligen så behöver vi få upp lite mer växtbelysning och plantera om och starta lite sådder och sånt. Men vi kör på en stund ute. Jag har en plats vid vår lilla... Och det är hönshus där nere som jag har haft en, jag har haft stockrosor och grejer i den. Och dahlior i den rabatten. Och solrosor testar jag nog något år med. Men den sätter jag kvar för det blir bara en så skräpig plats. Så jag tänker att när vi har vattnat och fixat växthuset lite så ska jag börja riva där. Så att det känns lite mer städat och i ordning runt tunnelväxthuset. Så vi får riva lite också, Nis. Gick det bra med vantarna? Mm. Tar du den då? Mm. Ja. Bra. Ja, stannar du där så springer jag ner och petar ut den. Får du vattna här? Jag gungar. Så du gungar först? Ta där borta med. Jättebra. Och där borta med. Tänkte jag passa på nu när jag är ute och spolar ur den här bokashinkarna. För ska jag göra jättemycket egen jord. Och då tänkte jag verkligen dra igång med bokashin igen. Jag har kört det någon gång men så blev det paus och nu kör jag igen. För nu känner jag att jag har tid och att jag vill lägga tid på att skapa egen fin jord i en jordfabrik inne. Har du sett? Mm. Ja, är du kall om händerna? Dona. Ja, så vi spolar ur den nu då? Mm. Ja. Får vi göra det då? Så ska vi ta in den och lägga matavfall där så vi får ny jord. Bra va? Ja.
som mamma spola. Här har jag odlat i så jag behöver städa undan. Så jag tänker jag plockar undan så mycket bröt jag kan och river undan. Och så ser jag hur jorden är här. Det kanske är någon stockros som har överlevt och då får jag flytta på den till nästa ställe. Men jag tänker jag städa på så länge det går. Och inget barn blir kallt och fryser. Hälsa. Är det glassbil i fängen? Vilken tur vi har med vädret. Ena stunden regnar lite men så kommer det fram sol så här. Och den där jorden, just nu är det bara kveke i skottkärran så jag får väl häva den någonstans så att det inte blandas in i odlingen. Men det är nu jag har så himla tur med tunnelväxthuset. Bara lägger på solen lite så blir det direkt, alltså det är 24 grader här inne på odlingarna. Och det är inte konstigt att det växer så himla bra här. Det är nu vi här på höglandet har som absolut mest nytta av det här växthuset. För nu har jag så himla bra odlingszon här och kan liksom få igång mat så tidigt. Så det är guld. Det är det bästa. Det är den bästa investeringen jag har gjort för våran självhushållning. Så är det här tunnelväxthuset från jordnära. Det kan jag inte vara utan. Inte som, så som vi bor här i zon 5. Jag måste gå och kolla vad Nils är innan och kör undan skottkärran. Han gick iväg upp här. Jag tror han börjar tröttna på att vara ute. Så att vi får byta grejer. Där står han. Vad gör du Nils? Så vi gungar lite du och jag? På den? Ja, vänta då. Nej men alltså, vad tar tiden vägen? Jag begriper inte. Hon är 12:15 och vi måste komma in och äta. För sen vet jag att det bara springer iväg så är det dags att hämta Vera. Och sen ska vi hämta Märta vid bussen och sen, vad heter det? Efter det så ska vi göra oss i ordning för Eriks mormor Michael fyller 89 år. Så vi ska åka in på kalas till henne ikväll. Nu kommer ni ut! Går vi in och äter lite? Ja, det låter. Vad är det som låter? Ja, det.